Vi ville ha ett system där det inte var så mycket underhåll. Så vi valde BioCube och det är tyst och vi behöver inte göra så mycket med det. Vi är jättenöjda. Anledningen att jag fortsätter med BioCube är att de är väldigt enkla att installera. Enkla i underhåll för fastighetsägaren och funktionssäkerheten har varit väldigt god. En sån här anläggning till det här huset är gjort på ungefär 2 dagar. Jag installerar slammaskiljare före och själva reningsverket efter då. Fastighetsägaren behöver i stort sett inte göra någonting mer än att kontrollera att anläggningen är i drift. Och servicen består i ett servicebesök per år där man kontrollerar utsläppsvärdet och fyller på flockningsmedel och kollar pumparna och det så allting fungerar som det ska. Jag rekommenderar ofta BioCube minireningsverk till fastighetsägare för att de är så enkla i underhåll och de har väldigt bra utsläppsvärden och det är väldigt enkelt att installera anläggningen. Efter installationen så är vi jättenöjda, jag och min familj. Den fungerar precis som vi har tänkt oss.